Hopp, hej och välkomna till kursen grundläggande programmering med kurskoden 1DV021. Ni är väl ett antal som även hänger med på distans. Det var ju bra. Så då tror jag att jag har det mesta uppe som jag behöver uppe, så får jag väl fixa det resten under resans gång. Nu har jag Slack upp och jag har introduktionen som ni ser framför er, och jag heter fortfarande Mats Lock och nu är min dator väl anslutning till, ja, så vi kan få lite strömming också. Okej, campusstudenter har vi här och sen så har vi distansstudenter och ska vi börja med de viktiga frågorna här. Hur många är nyinflyttade till Kalmar här? Hur många är det som har en helt omöblerad lägenhet som ni flyttar in i? Hur många är det som plågar era föräldrar med att släppa massa möbler tre trappor upp eller tre våningar upp då? Ja, ni är hyfsat välartade. Jag tillbringade helgen uppe i Uppsala med att installera min äldsta dotter. Vi åkte med släpkärra till IKEA uppe i Uppsala där, och hon gick runt och tittade på någon soffa där, något köksbord där och någon säng där. Och nej, men den där vill jag inte ha, pappa. Den är inte bra. Nej, den där vill jag inte ha, pappa. Den var inte bra. Jag hittade ingen liksom logik i det här. Varför hon valde bort vissa. Det hade ingenting med pris att göra eller någonting sånt där. Men det gav sig ju när vi väl skulle bära upp det där. Hon har valt de tyngsta paketen som gick upp ring. Jag tror jag bemannade man på IKEA. Så det, jag tror sängen vägde 50 kilo. Soffan vägde 50 kilo. Ja. Det tog på krafterna en varm lördag i Uppsala, kan jag säga. Så min dotter nummer två då, som ska åka upp dit troligtvis då i alla fall om ett år. Där ska det vara hemleverans av möbler eller så ska det finnas hiss i fastigheten. Så mycket kan jag säga. Nog om detta bekymmer, dryberier som jag har haft för mig här som förberedelse inför dagens övningar. Det var inget roligt att bli ihjälskrämd, höll jag på att säga, väckarklockan måste och inse att jag var tvungen att åka hit för att möta er. Men det hade ju ingenting med er att göra, utan snarare vad jag höll på med att göra här under helgen. Men det vi ska hålla på med här idag då, eller idag under den närmsta timmen. Nu ska jag bara försöka hålla mig till 45 minuter. Jag brukar vara notorisk när det gäller att dra över 5-10 minuter när jag föreläser. Men introduktionen i alla fall, den syftar till just att introducera kursen och ingenting annat. Och den här skylten, i alla fall när det är material som jag kör och det är material som när Johan kör och många av våra andra kollegor, den är väl inte helt oviktig, så därför så pratar jag om den just den här första gången som ni ser den här i alla fall. Allt material är helt fritt om man talar om var det kommer ifrån. That's it. Ja, nog. Nu då. Allt material som vi kör kurserna, men det är specifikt just den här kursen i alla fall, det är helt fritt att utnyttja och göra vad man vill med. Det är helt fri tillgång, det är inte instängt bakom någonting. Allting är vidöppet i den här kursen och i många av kurserna som ni läser när ni läser webbprogrammerarprogrammet och UDM också såklart. Men det är ju lite olika för varje kurs. Men just den här kursen är det så här i alla fall. Allt är öppet, man behöver inte vara inloggad eller någonting. Vem som helst kan komma in och se vad det är för någonting som vi håller på med i våra kurser. Va? Man behöver inte vara student på kursen. Det är inte instängt någonstans, utan vi kör med öppna kort här. Vi är inte rädda för att bli granskade. Bara man använder, anger vad man har fått tag i saker och ting, så får man fritt använda precis hur man vill.
Kursledningen då? Ja, vad är det här för någonting? Vad är det här för något begrepp då? Det är vi anställda då som driftar den här kursen på det ena eller andra sättet. Och det är väl jag som då är Mats Lock då, som är huvudkursansvarig. Sen så är Johan då, som ni redan har mött idag då, som är kursansvarig också. Men det är jag som har huvudkursansvaret. Sen så har vi två andra lärresurser här också. Det är Tobias Andersson Gidlund och också Jan Häggerud. Och de två, om ni har tur, om ni har otur, så är det de som ni springer på i samband med muntliga examinationer, för de är bara inblandade i det där. Sen vet jag inte riktigt, Johan, hur det står till på amanuenssidan. För ni är rätt så många som läser den här kursen. Jag tänkte jag skulle ta och titta på hur många ni var som hade registrerat er. Det var någonting som jag inte kommer ihåg i huvudet. 146 stycken är det hittills som har registrerat er på den här kursen. Det återstår 26 som måste bestämma sig om de ska läsa kursen eller inte. Det är förväntade kursdeltagande. Det är 196 stycken totalt som har varit kallade att antagna till kursen alltså. Ett antal av dem har väl fått hoppat på andra utbildningar som de har lämnat återbud. Men just för tillfället i alla fall så är ni 146 stycken. Det är 59 av er som har lämnat in några uppgifter om någonting som heter GitHub-användarnamn. Vad det nu är för någonting. Det ska ni alla göra, för annars blir det svårt att fullfölja den här kursen. Men allt det där, vad det där innebär för någonting, det får jag väl lov att återkomma till såklart, va? Jag sköter föreläsningar, så mig slipper ni inte undan här en gång i veckan ungefär. Förutom just den här första veckan då vi kommer ha flera föreläsningar. Så vi kommer gå ut stenhårt för att därefter öka. Ungefär så är det faktiskt. Och Johan kommer också vara behjälplig under kursen, dock inte under föreläsningen, annat än när vi befinner oss i den här typen av lokal där vi inte har utrustning, som föreläsarna själv kan sköta all teknik och streama och sådana här grejer. Då behöver vi Johan till hjälp också. Som även hjälper till tillsammans med handledningspassen också. Så Johan och jag, vi håller på med handledningspass plus då ett antal studenter som vi kallar då amanuenser. Men det är vi som sköter om och driftar kursen hur som helst. Och som vanligt så är vi inte gudar även om vi beter oss som det. Ibland kanske. Och då är det väl någon sån här elacking då, ur mitt perspektiv i alla fall, va? Som har sagt då något, att de där som tror de kan någonting. De gör väl saker och ting, eller de som vet att de kan någonting, de gör sakerna, medan de som inte vet någonting eller kan någonting, de undervisar. Det är väl från någon gammal film, en ruskigt gammal film som inte hade koll på läget. Sen är det någon som har sagt någonting annat, va? Som jag tycker är väldigt mycket bättre då. Alltså, those who can do more teach. Det är okänt. Det är inte jag. Nej. Nej, men alltså det jag vill säga egentligen med det här, det är att okej, här står jag och berättar massa sanningar, men det finns ju fler sanningar såklart. Så jag menar, det är inte alltid som jag kanske berättar sanningen. Och i synnerhet kanske när det handlar faktiskt om en sån här typ av kurs, grundläggande programmering. Ja, hur många är det av er som har programmerat tidigare? Ja, det är 50-50 av er här och som påstår sig att de inte har programmerat tidigare, och de som påstår sig ha programmerat tidigare. Hur det än är med den där saken, så ibland så måste jag köra vita lögner för att lura er att tro att det här är lätt. För det är det inte. Annars skulle inte ni sitta här och läsa en kurs på universitetsnivå och högskolenivå, eller hur? Då skulle ni kunna det här alla redan, va? Tyvärr är det som så här att man kan inte lära sig programmera genom att läsa baksidan på mjölkpaket eller någonting sånt där, va? Utan det krävs lite mer än så. Men jag sitter inte på alla sanningar. En hel del av sanningarna sitter jag väl på. Och vi ska väl se hur vi ska bära oss åt för att ni ska kunna nå kursens mål. Och det här är direkt taget ifrån kursplanen, och det är ett
oerhört viktigt dokument ifrån mitt perspektiv och ni tänker, ja, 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 det är väl inte så noga med det där, men det är ett kontrakt mellan er och kursen eller mig då i förlängning som jag är kursansvarig, att det är det här som måste jag se till att uppfylla, och gör jag inte det där, okej, då följer jag inte kursplanen och då är det som så att då bryter jag med det här kontraktet som finns. För den här kursen ska då hjälpa till att se till att ni lär er redogöra vad det här, de här och alla de här olika begreppen som står. Jag bara läser dem rakt upp och ner här. Va? Redogöra för olika datatyper och enklare datastrukturer. Välja typer, uttryckssatser och styrstrukturer lämpliga för sammanhanget. Skapa använda funktioner, skapa använda objekt och arrayer. Utföra felsökning i programkod, versionshantera programkod. Ja, några punkter till. En hel del ord som många av er inte förstår innebörden ens av, va? Det kommer ni att göra här. Ja, kanske inte imorgon och kanske inte övermorgon, men kanske om några veckor, va? Men det är de grejerna som den här kursen hur som helst kommer att ta upp, och översätter man de där punkterna där, så vad syftet med den här kursen är då? Ja, ni ska kunna skriva enklare applikationer i JavaScript. Och nu ska vi ta och läsa det här med var ni befinner er om 9 veckor. För den här kursen är 9 veckor. Kalenderveckor. Ja, det där enklare. Det kommer nog vara rätt så knivigt för er att skriva de här JavaScript-applikationerna. Men tittar man tillbaka på det så kommer ni tycka att oj, det var inte speciellt svåra applikationer som man skrev i den där kursen, vad det visade sig. Men det här är ju en lärprocess. Och saker och ting som man inte kan omedelbart, det upplever man ju såklart som svårt. Men den är väldigt viktig, den här kursen, som Johan sa på introduktionen här tidigare till programmet. Eftersom den här kursen ger en väldigt solid grund att stå på när ni kommer sen att lära er andra programspråk i andra kurser, vad det nu än kan vara för något. När ni ska ta och lära er ytterligare saker som har med JavaScript att göra. Och kan ni inte de här grundläggande sakerna, då är det slöseri med er tid. Din egen tid att fortsätta att läsa. Så därför så är det som så här, bara för att man har blivit antagen till utbildningen så innebär det inte att man har rätt att läsa alla kurser som finns i utbildningen. Man måste faktiskt klara av de här kurserna som finns här. Så om vi nu tittar läs period 2 då man har klientbaserad programmering, den har alltså den här kursen som förkunskapskrav. Eller motsvarande. Så det är superviktigt den här kursen. Kurslitteratur då? Ja, okej, det här är inte världens bästa bok som är skriven i JavaScript, för den har de inte skrivit än. Men den är rätt hyfsad i alla fall. Det finns delar av den som är riktigt bra, det finns delar i den som inte är kanske 100-procentiga. Synnerligen gäller det alltså äldre versioner av boken, men den är gratis. Det är en väldigt viktig sak när vi har valt den här kurslitteraturen, att vi har tittat på den aspekten. Den finns att fria tillgå, man kan köpa den och betala pengar för den. Jag vet inte vad den kostar i år, det har jag faktiskt inte kollat upp. Men den går ju att köpa i tryckt version. Det som är attraktivt med det här, det är att vi har en bok som från perm till perm presenterar JavaScript på ett bra sätt. Vi kommer använda oss av halva den här boken ungefär, jag tror det är 12-13 kapitel. Som vi ska använda oss av. 1-12 står det där. Och det material som vi erbjuder övrigt i kursen, ja, det är ju inte speciellt mycket att ta i. För det finns ingenting egentligen. Förutom föreläsningar och presentationsmaterial som finns till föreläsningar, men något annat material tillhandahåller vi inte. Övningsuppgifter och sånt där såklart, det finns det ju. Men det är schysst att ha en bok. Det behöver inte vara den här boken. Det kan vara vilken bok som tar upp JavaScript hur som helst. Men den är tillräckligt bra för att den ska vara intressant att läsa från kapitel 1 till kapitel 12 och få någon form av röd tråd då, beträffande JavaScript. Ett annat kriterium som vi hade när vi valde den här kurslitteraturen
är ju att vi vill inte blanda in någon webbläsare heller när vi ska ta och lära oss JavaScript. Det är nog med att vi ska lära oss hantera språket JavaScript. Så vi inte ska behöva blanda in hur saker och ting ser ut i en webbläsare med DOM och vad det nu kan vara för någonting som stökar till det där. Utan vi ska fokusera på att bli duktiga på att programmera. Inte programmera just för webben, men eftersom JavaScript är det som ni kommer komma i kontakt med många av er framöver, så är det bedömer vi att det här är ett bra sätt att börja programmera. Upplägget här nu då, ja, när jag pluggade så betedde jag mig precis som många studenter gjorde då och gör nu och kommer att göra, nämligen att okej, då hade vi 10 veckors perioder, nu kör vi 9 plus 11 här, och den sista veckan då har man då ingen undervisning, utan då är det examensperiod, tentaperiod. Så kör vi inte riktigt i den här kursen, eftersom man tenderar nämligen som student att skjuta upp saker och ting framför sig. Och, ja, jag menar, så det är inte förrän liksom veckan innan tentan går som jag behöver sätta mig ner och tentaplugga. Men så är det ju inte. Utan det här är en sak som jag måste börja plugga från med första dagen. Och för att tvinga er att göra det här då, hur kan man lägga upp en kurs då? Jo, man kan dela upp den i olika delar, och sen så kan vi ha examinationer av de olika delarna. Förut var den här uppdelade i 3 delar. Vi hade 3 examinationer. Numera så kör vi med 2 examinationer. Så redan om det nu är 5 veckor, så kommer det vara den första examinationen i den här kursen. Så då tvingar vi er att börja plugga tidigt. Och det är därför som vi gör så här. Det är för att vi ska göra er en tjänst. Så jag är inte intresserad av vad ni kan om 9 veckor, och det är ju såklart. Men jag är inte intresserad av att tenta av allting efter 9 veckor, utan här tar vi det pö om pö i form av muntlig examination dessutom. Och då för att vi ska kunna nå de här målen som vi pratade om här nyss då, så har vi delat upp det här lite grann. 2 delar där varje del har en teoridel och en praktisk del. Och då har vi då föreläsningar, och vi har någonting som heter peer instructions. Och vi har handledningstillfällen, och vi har examinationstillfällen. Och föreläsningar, det är 8 stycken och 2 timmar då, eller 2 gånger 45 minuter. Handledningstillfällen, det är i princip ett i veckan då, om 2 timmar. Då ni har tillgång till antingen Johan eller mig direkt då, eller någon annan amanuens. Och sen dessutom har vi de här examinationstillfällena, som vi har alltså 2 stycken tillfällen, 30 minuter per kursdeltagare. Sen såklart så finns det något som heter omexamination också, om det är som så att man misslyckas på det här, eller att man ligger på sjukhus eller vad det nu är för någonting som gör att man kan närvara just vid examinationstillfället, så har man ju såklart 10 dagar senare en ny chans. Men se till att hålla det vid 2 tillfällen i alla fall, va? Som ni utnyttjar. Ni har rätt till fler examinationstillfällen såklart, om man nu skulle av någon anledning misslyckas. Hur vanligt är det att man går upp på en examination och man blir underkänd? 1 på 100 kanske. Den siffran är betydligt högre om vi tittar på om man skulle göra det här i en tenta. Varför det då? Jo, det är rätt så självreglerande det här med att vi kör med muntlig examination. Man anmäler sig inte till en muntlig examination annat än att man är färdig med examinationsuppgiften och kan teorin. Det är lite självreglerande det där. Så det är därför som vi har väldigt bra genomströmning just på examinationstillfällena. Det är väl kanske lite värre att komma upp till examinationstillfällena då. Att man inte hinner färdigt av olika skäl, och det nu kan vara för någonting. Föreläsningarna, är man som campusstudent, då ser jag gärna, eller helst,
att ni är här, men det är inget tvång på det. Men det är väldigt mycket roligare att stå och föreläsa för, ja, hur många ni nu är när ni är här, 50-60 stycken. Än att det sitter 3-4 på någon bänkrad och så ligger resten av campusstudenterna hemma på sofflocket och tittar på föreläsningen live. Eller kanske sover istället för att titta på den på kvällen när man verkligen behöver somna och vill ha något tråkigt att lyssna på. Men hur som helst, alltså campusstudenter, jag kan inte nog poängtera hur viktigt det är att ni är här på plats och att ni på distans också är här på plats. Alltså att ni verkligen försöker se på föreläsningarna live. Nu står jag här och pratar oavbrutet här, men alltså det går faktiskt att avbryta mig och ställa frågor under resans gång. Det gäller ju såklart det på distans såväl som ni på campus. Och beträffande då peer instructions, det är en gäng frågor och så får man sitta med någon enhet av något slag, telefon, dator, whatever, och svara på frågor. Och sen om gruppen som helhet svarar på de här frågorna på ett bra sätt, ja, då hoppar vi till nästa fråga, annars så får ni chans att diskutera sinsemellan. Men det där kommer vi till när vi närmar oss det läromomentet. Handledningstillfällen, det är väl det första imorgon tror jag redan. Och ni på campus, ja, det framgår väl av schemat då om ni ska vara någonstans ni kan dyka upp, men det är väl på fjärde våningen någonstans i de lokalerna som vi har där. Ni på distans kommer att hänga i den här kursens Slack-kanal och få anmäla er där att ni behöver ha svar på frågor. Så handledning på distans, det är alltså via Slack. Där jag kommer lägga ut alltså ett meddelande som innebär att man får ta och skriva upp sig. Alltså i form av ett svar på ett meddelande där. Och så sköter vi allting via kamera och headset på distans. Vi ser gärna att ni har kamera och har kameran igång också på distans. Vi som handleder på distans, vi har alltid kameran på så att vi kan se varandra och etablera någon form av relation. Och examinationstillfällena, ja, okej, det är muntlig examination. Ni på campus samlas utanför spikskontoret eller 5-10 minuter innan ni har er slottid. Examinatorn kommer ut och hämtar er och plockar in er på sitt kontor. Ni på distans, ja, det blir ju lite tufft att ta sig hit då, så det slipper ni göra, utan istället så är det precis samma förfarande som när det gäller handledning. Att man går in och anmäler sig alltså på något på lämpligt sätt då i Slack-kanalen. Likadant där att man svarar egentligen på ett meddelande som jag lägger ut. Sen är förfarandet då under själva den muntliga examinationen exakt densamma som under handledningstillfället då för er som följer kursen och läser kursen på distans. Så det är superviktigt att ni på distans verkligen använder er av de här handledningstillfällena. I alla fall någon eller några gånger så att ni känner er bekväma och är bekanta med tekniken som vi använder och verktygen som vi använder. Så att vi kan se så att kameran funkar, för ni är tvungna att visa upp legitimation. Ni på distans, och det behöver ju såklart ni också på campus göra när det blir dags för examination. Och ni på distans, är det bra också om vi under handledningstillfällen innan själva examinationen kan verifiera att det går bra att dela skärm. För ibland så är det som så att under examinationen att ni behöver dela ut er skärm för att visa liksom hur applikationen fungerar och sådana här saker. På campus är det lite annorlunda. Det är bra om ni har med er dator såklart i samband med examinationen. Om det nu skulle vara som så att examinatorn inte har lyckats plocka hem koden som ni ska examineras på, eller vad det nu kan vara för något skäl. Får en fråga här om man pluggar på distans men vill komma in och göra till exempel muntlig examination på campus, är det okej då? Ja, det är det väl. För oss spelar det ingen roll egentligen om vi gör saker och ting på distans eller campus. För den här utbildningen, den är ju upplagd så på det viset att det inte ska spela någon roll. Det är de här 30 minuterna i samband med examination, det är det som vi så att säga bokar upp.
Sen om vi är tvungna att gå ut och hämta er eller om vi tar och ringer upp via Slack. Det spelar ingen som helst roll. Så är det som så att man som distansstudent vill examineras som en campusstudent så är det okej. Okay. Det är inte okej okay, tvärtom. Så är det som så att man är antagen som en campusstudent här. Då måste man examineras på som campusstudent också. Vet vi om det finns någon timeline när tillgången ges för ett DV 021 via Git eller ja. Jag får återkomma till det där. Det är de som har anmält den informationen som behövs för att vi ska kunna börja skapa de här grejerna. Det kommer vi säkert att göra någon gång under dagen. Men det där får vi då återkomma om. Viktiga datum och tider. Allting så hittar ni ju schemat. Även ändringar som införs hittar ni där och de blir väl på något sätt markerade. Att det är ändringar också. Så peer instructions, nu tror jag att det kommer bli en ändring i schemat här. Så den första står det att det är den 1:e 10, men jag undrar om det inte kommer bli den sista september istället. Sen har vi en väldigt trevlig dag den 29:e och fyller jag år. Den ska vi fira med en peer instruction också då. Vad det nu är för någonting. Jag får återkomma närmare vad peer instruction är för någonting. Men det är någonting som är det som så att ni väljer att inte följa föreläsningarna live. Och tror att ni kan ha behållning av en peer instruction och inte se den live. Då lägg ner det. med en gång. För peer instruction det bygger på att man är här och nu. Eller inte här och inte nu. Men då exakt när de här går. Så att man följer det live alltså. Muntlig examination, den första är i början på oktober, där, 2 dagar. För det är så många dagar som vi behöver. Vi är 4 stycken som examinatorer som examinerar alla er som kommer att anmäla er till examination. För det kommer ni vara tvungna att göra, anmäla er till examination. Och välja en tid, den där halvtimmen, som ni kommer då få möjlighet att göra via kursens webbplats som vi kommer till. Så ser ni att det står någonting grått efteråt där va? Ja, det är om examinationstillfället som är inplanerat redan nu. Och sen så har vi den andra examinationen som är i slutet på november, början på november där också. Och då när ni anmäler er då så kommer det att erbjudas då 10 tider från 8 till 17. Det är där ni har att välja mellan va? Inga kvällstider eller någonting sånt här, utan det är 8-17 kontorstider som gäller. Så en preliminär omexamination där också i mitten på november. 8 av 14 och en kvart kvar lite knappt. Ska vi bara prata lite fortare om det som så att jag ska hinna gå igenom allting. För jag ska banna man inte dra över någonting. För det är någon annan som ska presentera någonting här vid 10:45 sen. Ja. Det är en timme som vi kör på det här idag. Okej då. Nu sitter ni här bara som fågelholkar. Eller inte fågelholkar. Men ni sitter här bara. Och tar emot information. Eller hur? Men det lär man ju sig ingenting på. Education is not received. It is achieved istället. Alltså ni måste jobba lite för det här va? Det enda som jag kan ge er här det är förutsättningarna för att ni ska lära er saker och ting. Jag kan inte lära er något. Det är helt omöjligt. Jag kan bara liksom peka ut riktningen. Läs det där. Lär er i den här ordningen. Jobba med de här övningsuppgifterna. Lägg ner den här tiden på examinationsuppgiften och så då hinner du bli färdig med examinationsuppgiften i tid för att du ska kunna anmäla dig till en examination. Gå upp på examinationen och briljera och bli godkänd. Det är de förutsättningarna jag kan ge er då. Men ni själva måste ju såklart
lära er det här. Och det är ett sätt, det är såklart att vara aktiv under de olika läraktiviteterna som vi har. Föreläsningar, handledningar, peer instruction. Ja, för all del. Jag ser examinationerna som ett lärandemoment också. För där kommer ni också lära er en hel del saker. Och sen learning is not a spectator sport. Jag menar, det är inte bara att sitta här liksom och göra tumme upp eller tummen ner, applådera lite eller någonting sådär. Ställ frågor, aktivera er själva. Jag är rätt så bra på att prata i 45 minuter. Ja, förlåt mig, 55 minuter. Men det går jättebra att räcka upp handen eller ställa frågor via Slack. Varför det ska vi se här? Det har blivit någon fråga. Kan man redan nu boka in examinationstillfälle? Nej, det kan man inte. Vi ska snart komma till hur man ska bära sig åt. Vi kan ta det nu förresten, tror jag. Det kan passa bra kanske. Nu ska se, det var 024, det var fel kurs det. Här var det 0. Grundläggande programmering. Så här ser det ut när man kommer till kursens webbplats. Så ni ser väl URL:en där uppe i adressfältet. Den där hittar ni väl via lnu.se/student, så bör det väl dyka upp där, hoppas jag. I alla fall i den här kursen som använder sig just av My Moodle. Dyker också upp om det är en kurs som används av CoursePress. Dyker inte upp om det är en webbteknik 1-kurs. Det har jag för mig, om jag minns rätt. Men ja, så här ser det ut när man inte är inloggad i alla fall. Och det kan väl vara bra att man är. Och är man lärare då har idag en massa nya grejer och grejer. Kan vi se det ur ett perspektiv då? Student. Sådär. Kursens webbplats där allting finns samlat. Nja, det här är My Moodle. Det är inte mitt första var hans val när det gäller en plattform där man kör en kurs på direkt. Men det är den som universitetet erbjuder. Och då har jag valt att använda den här hur som helst. Men jag ser det här mest som ett länkskafferi faktiskt. Men här hittar vi sådana här saker som det här är ju helt fel ju. Jag måste ha åkat gått in och förstört saker och ting. Det måste jag titta på efter det här. Skitsamma. Jag har gått in och sabbat allting. Jag måste återvända till den här kursskeppplatsen efter det här. För här har jag åkat lägga in examinations eller informationer rörande examinationer för kursens förra tillfälle. Men principen är densamma i alla fall. Här kan man då se liksom att det finns plats för examination 1, examination 2. Nej, det är fortfarande fel kurs fan. Vad är det här? Ja, nej. Så ska det vara. Så ska det se ut, ja. Examination 1, deadline 2019, 10.03, 7.30. Oh, det var en rätt hård deadline. Ja, den är hård. Och det är då ni ska vara färdig med att valt den examinationstid. Ni ska ha publicerat er lösning också. Och den där är begränsad tillgänglighet till att anmäla sig till examination 1. Så det måste vara efter den 30 september 2019, 08.00. Det är först då som ni kan anmäla er till examination.
Sen dessutom så måste ni ha visat att ni är aktiva på kursen också. Och det har vi någon som heter aktivitetskontroll. Och det är ingen mening att jag genomför den idag, för idag är alla aktiva. Det är nu som de flesta brukar dyka upp på en kurs. Kursintroduktionen. Men hur ser det här ut om 14 dagar, 3 veckor? Det är det som aktivitetskontrollen är för. Då måste man gå in och anmäla sig till den här gruppen. Klicka på en knapp färdigt. Sen ska man ha gjort lite andra saker också som man får återkomma till. Men man måste ha svarat på den där aktivitetskontrollen för att överhuvudtaget kunna gå in och anmäla sig till examinationen. Då ser ni där att det gäller 30 september som den här öppnar. Och det är så att antal dagar, 4-5 dagar innan själva examinationstillfället är. Men allt sånt där, det hittar ni på kursens webbplats. Ska vi se. Okej, två delar. Den första delen 5 veckor, sen är det dags för examination och det är kalenderveckorna 36 till och med 40 som den första delen är. Värden, typ, operatorer, uttryckssatser, variabler, bla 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 bla. Kurslitteraturen kapitel 1 till 5 är det som första examinationen täcker. Det är de mest grundläggande delarna. Och den andra delen då, det är 4 veckor då. Då ramlar vi in på någonting som heter objekt och lite moduler och sånt där. Ah, ja. Kurslitteraturen 6-12. Det är som det tar upp då. Två delar. 5 + 4 veckor. Och ser man till att man klarar de här examinationerna, då har man ju alltså visat vad man kan. Och då kommer man få ett slutbetyg på kursen också. Och allting är frid och fröjd för dem. Kurserna som kommer, som har den här kursen som förkunskapskrav. Oj, nu kommer vi till utvecklingsmiljön och det är det här som ni kommer att syssla med på handledning och framförallt på egen tid under den här veckan. Det är att sätta upp det här så att allting funkar klockrent för det. Det är ingenting som ni får hjälp av oss med att göra annat än de skrivna kommer jag inte ihåg vad det heter, varför det? Det som vi har skrivit som beskriver hur man ska bära sig åt, men det som vi kommer använda oss av, det är något som heter Visual Studio Code. Det är alltså ett utvecklingsverktyg. Det spelar ingen roll vilken plattform ni sitter på, så länge som ni sitter på antingen Windows, Mac OS eller någon Linux-distribution, så kommer ni kunna köra alla de här verktygen, ja, Visual Studio Code i synnerhet då. Ni behöver inte använda den utvecklingsmiljön, men det är den som allt material är skrivet runt omkring. Det är den som vi som sitter och examinerar det här kommer att använda också. Va? Vi kommer att köra JavaScript och vi kommer att köra JavaScript utan att använda någon webbläsare. Därför är vi tvungna att köra den här på något annat sätt utan en webbläsare. Då kommer vi att använda någonting som heter Node.js. Så det är också en grej som ni är tvungna att installera på era datorer. För det är själva applikationsmiljön. Det är där som vi exekverar våra applikationer som ni skriver. Kommer inte exekvera med någon webbläsare som ni har kommit i kontakt med medvetet eller omedvetet under alla år som ni har suttit och surfat. Utan nu kommer vi att köra det lokalt i er dator helt enkelt utan någon webbläsare inblandad. Då behöver vi något lämplig applikationsmiljö för att göra det där. Ja. Alla länkar fanns på kursens webbplats. Ja, de finns här också och presentationen har ni tillgång till också. Där kan jag visa också. Jag har inte gjort, det var ju dumt. Men allting det här finns på andra ställen också. Själva presentationen har ni ju full tillgång till också.
Sen ska man hantera paket också. Då ska vi använda något som heter NPM. Och det står inte för Node Package Manager eller någonting sånt där, utan NPM. Det är väldigt lätt att skriva på tangentbordet. Det är det det handlar om. Det var så de namngav den här pakethanteraren. NPM, det är jättelätt att skriva. Pang, bang, bang. Gå fort som tusan att skriva. Om man inte är Carl Bildt och sitter med pekfingervalsen, såklart. Men det är väl en annan historia det. I den här kursen så är det som så att examinationsuppgifterna, för att det är övningsuppgifterna, de är väldigt, väldigt, väldigt styrda hur de ska se ut. Vad de ska producera för någonting när man anropar någonting, vad jag ska få tillbaka. Vad är det för någonting som ska hända och sker i applikationen helt enkelt. Och det gör ju att vi har kunnat skriva testet där, så att jag behöver inte gå in och titta och se så att ni har gjort så att, liksom att 1 + 1 = 2. Det kan vi testa istället. Och då måste vi ha något sätt att testa det här, något verktyg för det här. Så därför kommer vi använda Mocka, som för övrigt var det första namnet på JavaScript innan det verkligen blev till. Men det är en annan historia. Det får jag väl ta efter lunch eller något. Och sen så har vi det här med att vi måste skriva kod på ett speciellt sätt också. Man kan ju inte skriva kod precis hur som helst. Alltså, när koden kompileras så sväljer kompilatorn det här, liksom, hur jag än skriver koden snudd på. Men för att det ska vara tilltalande för det mänskliga ögat, för att det ska vara lätt att läsa och därmed lätt att underhålla, ska vara lätt att skriva rätt och sådär, så måste vi ha någon form av standard. Så därför har vi en kodstandard i den här kursen också. Och det är den kodstandarden som vi har valt i kursen, det är JavaScript Standard Style. Vad det här innebär, det får jag återkomma till. Men det är ett verktyg som behövs i alla fall. Och där hittar ni information hur man går tillväga i kursboken. Då leder det oss osökt till kursboken och nu har jag redan slut på tid. Vilken tur att jag har ytterligare en chans här. Sen. Kan jag dra över 5 minuter? Och så då tar vi väl kanske det viktigaste. Det är här och nu. När kursen går de här 9 veckorna då Johan och jag är schemalagda upp över öronen. För att kunna hjälpa er. Efter det så har vi andra kurser. Och ni också. Så se till att ni jobbar med kursen nu. Den går på halvfart. Det innebär 20 timmar i veckan. Se till att planera i tid så att ni har 20 timmar i veckan till den här kursen. För det kommer ni behöva. Som Johan sa här tidigare så är det här att se som ett jobb. Den här kursen är ett halvtidsjobb. Sen har ni en annan kurs. Sen har jag 2 jobb. Varje kurs är ett jobb. Ni ska inte tro liksom att man klarar sig undan av att bara gå och sätta sig och lyssna på föreläsningar och sådana här grejer. Då råkar man ut som min brorsa gjorde en gång i tiden när han började plugga ingenjör nere i Lund. Jag vet, 5,0 hade man på den tiden som mest. Och man hade högsta betyg i alla ämnen. Min bror han var en sån där. En sån där som har högsta betyg i allting. Men när han kom ner och började plugga ner i Lund, då var det så mycket annat som var så roligt i livet. Handla, städa rummet, tvätta och sådana där grejer. Som helt plötsligt var man tvungen att göra det på egen hand. I hans fall så festade han lite för mycket. Det blev inte 40 timmar i veckan för hans del, så han var nästan så att han avbröt sin utbildning. Sen så tog han sig i kragen och slutförde sina studier med högsta betyg i de flesta kurser som han läste. Jag vill bara säga det här, liksom att livet kommer emellan, men fasen, de här kurserna som ni läser här, det är en del av livet. Det är ett jobb. Jätteviktigt att ni ger er tid som ni behöver. Så att vi slipper hamna i det här att ni behöver kontakta oss och nej, det här går inte, jag klarar inte av det här för att bla bla bla. Pannan gick sönder, katten sprang bort och försvann i 4 dagar. Hårddisken kraschar, det är jättevanligt i samband med examinationsveckor att hårddiskar kraschar. Det är någon epidemi då. Vilken tur att vi har GitHub då. Där all kod ska finnas så att vi i alla fall kan kika på saker och ting. Men det är nu som vi finns för att svara på frågor och sånt där. Och det är inte bara i samband med handledningstillfällen som vi svarar på frågor, utan ställ dem i Slack-kanalen, kursens Slack-kanal. Om inte jag svarar, inte Johan svarar, så är det någon annan som svarar. Då ställ frågorna dygnet runt. Jag är inte sån som svarar annat än på kontorstid, typ.
Det kan väl hända att någon gång att man svarar på helger och på kvällar och sånt där när inte hustrun ser eller så. Jag har ju också ett liv utanför det här som jag måste sköta om. 5 minuter fick jag dra över. Då var det slut på den lilla detaljen. Kan vi ramla in här på kursens webbplats. Som sagt är det här att betrakta som ett länkskafferi och där ni kan anmäla er till olika grupper i samband med aktivitetskontroll och examinationsuppgifter. Annars så är det bara länkskafferi. För allting finns i kursboken som finns på en plats som heter Gitbook då. Här hittar ni studieanvisningar, föreläsningar, videologgar, för sådana kommer vi väl att spela in, Johan, misstänker jag. Ja, vi brukar ha fredagsmys eller någonting sånt där, där vi sitter på fredagar och sammanfattar vad är det för någonting som har hänt under veckan eller vad är det som inte har hänt under veckan och vad som kommer att hända eller någonting sånt där, lite mer avspänt tugg mellan Johan och mig som vi brukar lägga ut och vi försöker väl hålla oss, jag vet inte, från en kvart till 45 minuter eller ja, det beror på helt enkelt vad som händer och sker i kursen såklart. Det är det som är videologgarna i alla fall. Och så finns det guider. Det finns alla övningsuppgifter, det finns examinationsuppgifterna. Allt finns ute färdigt nu. Och jag tror att det är redan någon faktiskt som jag hade kommunikation med här i, om det var slutet på juli, början på augusti, som var färdig med allting. Innan kursen ens har börjat. Men här hittar vi guiderna då. Ditt alldeles egna GitHub-konto. Den ska ni se till att följa, den guiden, så fort som det bara går. Och så ska ni meddela kursledningen lite användarnamn på GitHub och sen så lite hur man installerar programvaror och lite andra sådana här saker som vi får ramla in på efter lunch. Se till att ni registrerar er på kursen om ni inte redan gjort det. Se till att ni skapar ett GitHub-konto och att ni meddelar kursledningen och användarnamnet. Nu senast när jag tittade så är ni 59 som har anmält ett användarnamn och det är 113 som inte har gjort det. Så det är en del av er som har punkt 1 och punkt 2 att göra och gör dem helst. När då? Igår. Det vill säga så snart som möjligt. Så att vi kan börja generera upp GitHub-konton, för det är ett manuellt förfarande än så länge, vi har inte automatiserat det. Så det är ett manuellt förfarande när ni har anmält det användarnamnet så tar det lite tid. Och ni som anmäler er förra veckan, då tar det lite mer än lite tid. Ni som anmäler er idag kommer inte behöva vänta så länge eftersom vi kommer att försöka göra en körning här under dagen. Så att ni får tillgång till det här GitHub-kontot med de resurser som ni behöver för att ni ska kunna börja jobba med övningsuppgifter och examinationsuppgifter. Det var det hela. Introduktionen. Sen ska vi introducera JavaScript sånt där, men det blir efter lunchen. En fråga. Jag har egen server med för Git. Går att använda den istället? Frågan gäller här om man nu driftar sin egen Git-miljö, kan jag använda den istället? Nej, måste använda de här grejerna som vi tillhandahåller. Så det går inte liksom att skicka in uppgifter som leder någon annanstans än till de uppgenererade repositories som vi använder oss av inom kursen. Sen när du sitter och jobbar, om man sitter och jobbar gentemot den egna miljön under tiden som man utvecklar, inga synpunkter på, men vi ska kunna följa commit-historiken. Vi ska kunna se liksom i progressionen hur den här applikationen har blivit till. Så att det inte bara är en enda commit med 3000 rader kod, så stor uppgift kommer man inte ha. 300 rader kod. Det är jätteviktigt alltså att vi kan följa commit-historiken där. Så använd, ni måste använda de här examinationsrepositorierna som vi erbjuder. Så det går inte att köra på sina egna konton. Nu är det slut. Tack.